vaknade så jag har lite sovmorgon. Jag sov nästan till klockan 10 i alla fall. Här är en som myser riktigt ordentligt. Det blir lite frukost på sängen här. Men jag ska köra och handla sen idag. Och jag kommer bara behöva köra till Lidl. För egentligen så ska jag inte direkt handla något så jättemycket. Denna veckan som har varit så skulle vi egentligen äta en så här typ rockgryta. Men det blir aldrig av. För vi åt annat istället. Så det blir nästa veckas matlåda. Och sen har jag redan gjort mat och fryst in som blivit över. Som Sebbe får till sin matlåda till jobbet. Så där ska jag bara koka pasta. Och kanske göra potatismos. Men det är så här snabbgjort liksom. Och sen jag äter ju havregrynsgröt till lunch. Så där ska jag inte direkt göra någonting. Och sen ska jag också hitta någonting vi kan äta ikväll till middag. Så jag tänkte jag ska kolla runt lite på Lidl och se om jag hittar någonting roligt. Som vi typ kanske inte har testat innan eller så. Jag blev så jävla sugen. Det finns såna här förpackningar i papp. Som det är så här mac and cheese. Som man bara så här blandar typ med lite mjölk och vatten eller någonting. Och så är det pulver i och sånt. Alltså det är så jävla gott. Och vi har inte ätit det på flera år. Och jag blir så sjukt sugen på det. Men de har inte det i någon affär. Har jag någon heter. Gullis och gullis. Vilka stora tassar du har. Ja. Jättestora. Jag ska byta lakan idag också. Ja. Så du får gärna ta av dina sängkläder när du går. Vi kan köra på det hållet så. Och så du tar det här. Och så går du ut så. Man ska flytta på laden här ute bara. Ja. Måste vara lite förmodligt. Ja. Smart. Vi bara sätta den här så länge och luta den typ. Ja. Så att vi kan lägga ut en matta först eller? Ja. Cleaning the carpet, cleaning the carpet. Yes. Oj, den här filmen var inte bra. Är inte du min skrivbord nyss med? Jo. Typ 3 veckor sedan. Jo, men du är så jävla skitig när du sitter här. Nej. Jo. Nej. Aj! Jag fick en spets i röven. Spets i röven, Tova. Super. Okej, vänta. Innan. Vad gör du? Bra. Vi går upp, eller? Ja. Men där är lampa. Fuck. Vi får sänka den. Och så får jag typ du gå in först. Det är det. Då ska du få mig bättre på. Yeah. Varsågod. Tankebitte. Detta på henne så att jag har lust. Jag ska nog på ett annat också. Jag ska ta ner nätverkssladden. För den går ju in till kontoret nu. Och så istället för att ha den uppe i taket så kommer vi ta den ner på golvet. För att det är lättare här. Ska jag hoppa ner här och ta emot det här? Nej. Nej. Jag behöver inte ha någonting där nere i och med att allting är uppe. Ja, okej. Okay. Men jag behöver stoppa in den här. Så det betyder att det finns en port här, som ser ut som den. Det är fine. Du vill också ha din uppe på skrivbordet va? Det blir mycket mindre än mig. Ja. Skulle vi kanske passa på att... Låta. Ja. Om du vill.
Vi behöver göra det på balkongen bara för det blir så jävla mycket. Vi kanske ska dra ur den bara och så kan vi försöka koppla isär den lite och sen... Vad dammsuga och suga. Gud vad triggad du blev. Ja, jag vet inte vad. Ja, men det gjorde inte du det en gång. Jo. Jo. Men då visste inte jag. Nej, för det får man inte göra. För det är jättemycket tryck i dammsugan. Hej. Det är spännande. Det är spännande. Ja, det får jag göra för att alltså det är jätte... Men alltså, åh! Den där jävla rappan! Ja, men vad är det här för fan? Fan, vad säger vi inget? Jo, du tar ju hit den andra så runda så ser du. Jag tänker också, nu när du skruvar loss den här. Ja. Kommer det bara falla rakt ner då? Jag vet inte. Nej, men bara skruva lite om inte så fort, tänker jag. Jag tror bara det är den. Du säger den låter, bara du gör så. Ja. Men det, ja, för det är så illa. Men är det för att det är damm på och fläckar? Det kan vara det. Ska vi ta loss den? Ser du snälla tömmen till skåpet? Jag känner bara att det inte skulle öppna en sån nu bara för det här lilla. Nej, det var inte så mycket. Nej. Vi kanske bara kan ta dammbippan. Ja, dammbippan funkar nog. Det, och jag och resten också bara passa på nu. När man öppnat den. Det borde vara helt av mig. Jag stängde av den typ 20 minuter. Så det borde inte heller nu. Fientligen så ska vi inte ha någon vanlig skruvmejs heller. Måste ha sån som är ogräs och inte... Jävla pjärn. Är den... Ja, de är lossad här på de tre, men jag sitter och håller den här. Vad sa du, pjärn? Vi fick fan dela här i... Det kostar 10 000. Siri! Den är jättedammig. Ja, du har hämtat den. Ja, gör det. Okej. Okay. Nu bara, den här, ett grafikkort, du får inte röra den med den här lampan. Ja. För att om du så sönder några kretsar här så funkar det inte. Mm. Och sen så kan jag inlämna hodet. Liksom. Modom. Mm. Är den typ i mitten eller? Men jag kan börja med en så här bara och så tar jag andra sidan så. Ta lite i taget. Alltså det är nog så svårt, det var jag som är väldigt mesig. Jag sa ju det, pjall. Men jag tycker inte om när du tog den och skruvdragen. Okej, ska vi se på passet med passet? Det där får du göra, för det där har jag inte tålat mig till. Faktiskt har du inte skär dig på några kanter. Ja. Ja, det menar jag. Ja, men... Nu kommer du i datorn. Nej. Jo. Oj. Det var dumt. Det var dumt. Ska vi öppna igen? Jag vet. När vi ändå håller på. Ja, okej då. Ja. Oj, så. Pimmar du? Ja. Ja, det är bra content då i alla fall. Ja, jag tänkte inte. Jag tror många kommer ha roligt på sig nu i alla fall. Ska jag göra mer så? Ja, jag gör lite mer så. Jag får se hur mycket det kommer ut här. Ja. Ska du bara hämta alla sadrar och koppla in allt? Mm. Du ska ju med alla grupper, va? Jag vet inte riktigt om den får plats. Ska vi ta skärmen först då? Då kan vi se. Ja. För Selma får ju ligga här. Ja. Men jag tänker om du skulle sätta den på det hållet. Så får vi plats där. Och så får du skärmen här. Men jag vill inte ha den så. Det blir helt så avskärmat. Okej. Okay. Så här får det se ut så länge. Vi får finjustera allting här senare. Och fixa nätverkssladd och sånt. För just nu så ligger den bara så här. Här ska fixas en baksida. Så att det blir som en vägg. Som jag sagt innan.
Det här ska inte stå här. Men nu tänkte jag att jag ska nu köra och handla nu. Innan jag kör och handlar så kommer jag på att jag måste börja göra en sak. Vi ska bara ta ner lampan i taket. Om du håller i den. Så behöver inte jag göra det. Sådär. Lätt. Fan vad lätt det var att ta ner. Så jävla jobbigt att sätta upp. Ja. Och du kör nästan av Selma. Va? Ja, hon satt där. Hon sprang för livet. Förlåt Selma, jag visste inte att du var här. En sån här. Oj, du känner dig igen. Men, hej. Du kan inte springa där bak, jag ser inte dig. Ja, jag tycker den är fin. Ja, tror du man kan ta en sån där? Men de kanske hänger för långt ner. Men man kan ställa in dem här. Alltså, om man kan reglera den så att den är uppe i taket så funkar det ju. Men om den hänger ner så såg vi i huvudet. Men om bollen kan vara typ här så går det ju. Ja, och i dem så kan man sätta sådana lampor. Ja. Mm. Så då kan den också lysa samma färg. Mm. Ja. Ja, vi kan titta på det sen. Ja. Ja. Det är ju inte så bortom. De här lärde mig inte sätta mig för jag tror de är jättepopulära. Ja. Nu är jag redo för att köra och handla. Sebbe, alltså de här är så goda. Om ni inte har testat dem här så måste ni göra det. Såna stjärnor med mellanlagad ost och sour cream. De var billigare på Lidl så jag köpte 2 stycken bara för att ha hemma. För det är ju så här jul edition. Så de kommer ju inte finnas hela tiden. Rostbröd. Det här tänkte jag att vi ska testa till middag idag. Chicken Pops Party Box. Men det var så här potatis och där är lökringar också. Och sen så köpte jag pommes också. Så får jag bara äta mer av pommesarna och lökringarna. Bananer, mjölk, 2 förpackningar med inlagda gurkor, svarta och gröna oliver. Min besatthet just nu är ju liksom inlagda grejer. Typ gurkor, oliver och liknande. Jag älskar att snacksa på det. Och sen det sista, en förpackning med lingonbröd. Nu får det bli lite återhämtning här. Med lite Stardew Valley innan jag fortsätter med allt annat. Jag behöver koka pasta och sånt sen. Ta lite disk i köket. Eventuellt fixa lite med sladdarna och sånt. Sätta in den i kontoret. Ta in kläderna. Nu har vi hjälpts åt att ta in alla kläderna. Och så ser det ut som kaos här inne. Så här blir det. Sebes kläder får jag hänga där för att han har mycket skjortor och sådana grejer. Som ser för jävligt ut om det är jätteskrynkligt. Ja, där ligger mina kläder. Ni kan förvänta er att jag typ kommer gå i pyjamas i typ 2 månader framåt. För jag kommer inte orka resa igenom den här när jag ska klä på mig. Men vi ska köpa förvaring sen som kommer stå mot denna väggen. Så att vi kan hänga upp allting och så. Och vika in. Nej, hon gömde sig. Laila? Ja, jag tror hon har gått in och lagt sig i en sån back. Simma, kom. Ser vi? Oj. Men vad fan är det här? Vad är det så? Men jag råkade tappa den boxen på det så allting flög ut. Så passade jag på att tvätta den. Ja, okej. Så den... Men kan man äta maten nu? Ja, ser vi åt där inne. Ja, jag tänker att det var lite skit. Den tycker jag är rolig om man ligger i maten. Ja, det var lite konstigt.
Nu är det dags att inviga den här nya pyjamasen. Tada! Alltså de här nattlinnena är så sköna och bekväma. Alltså det är typ det skönaste jag har haft på mig hela mitt liv. Bästa köpet någonsin. Idag så blir det i alla fall ett annat lakan. För jag tvättade inte de vi hade på idag. Och sen så har jag två andra lakan liksom att tvätta också som är helt vita. De drar på lakanen som jag köpte på GK. Så jag tänkte tvätta dem samtidigt som jag tvättade lakanet som var på innan. Så får jag det imorgon typ. För imorgon så ska jag bara sitta och redigera hela dagen. Så då passar det bra att köra tvätt samtidigt. Kolla så mysigt. Det är ju något extra mysigt med så här helvita lakan. Det känns bra i själen. Vi börjar ju se ett avsnitt av historien om Sverige när vi åt. Men vi såg inte färdigt där. Så vi ska titta på det sen om vi ska gå och lägga oss. Kanske börja se på 1-10. Vi får se. Jag tror jag blev. Jag ska bara spela lite till. Jag har kommit ganska långt på Stardew Valley nu. Jag är snart inne på år 5. Så det går framåt. Det gör det. Nu är det dags. Titta på serien. Det får vara allt för vloggen idag. Ni får ha det så jättebra så ses vi imorgon igen. Hejdå!